Hej! Det här är Gaston som rapporterar ifrån Oslo den 21 januari 2013. Jag är mitt på Karl Johan här, mina damer och herrar. Här bakom mig har jag det fantastiska nationalteatret som är otroligt vackert. Och längst upp, där har vi det norska slottet med kung Harald och Mette Marit och alla de där. Men det är inte det norska kungahuset vi ska tala om nu, utan det vi ska prata om är Spellbound som spelas i Göteborg på tisdag den 29 januari. Och vi har ju lovat att vi ska lotta ut med biljetterna. De som då har biljetter eller har köpt biljetter och kommit på Spellbound tidigare, de ska nu få vara med i en utlottning. Så jag har fyllt en keps här. Den har jag med mig här som av en händelse. Jag har med mig en keps och där har jag skrivit en massa små lotter. Jag håller med munnen. Jag drar den lott här ut och tittar ner i kepsen. Jag tar den här första. Liksom fastnade mellan fingrarna. Jag vet inte om jag klarar av. Jag är ganska enhänt, men fingerfärdig som trollkarl jag är, ska vi se. Och där står det nummer 32. Nummer 32, så den som har biljett, Spellbound-biljett, nummer 32. Den kommer alltså helt enkelt att vinna två showpaket på Spellbound. Så hör av dig till mig, du som har biljett nummer 32, hör av dig till mig, gaston@trollkonster.nu. Och gör det innan lördag som jag tror är den 26 januari. Hör av dig till mig så kommer du få två stycken showpaket. Det är mat, det är dryck, det är inträde, det är garderob, det är massa grejer. Det är helt fantastiskt.